God kvöld, velkommen. Konserten under Akkali og vinneren er faktisk akkurat funden. Fett ikke fått. Vi får nemlig å spille tøyen etter og vise deg om faktisk god så like for fremme. Det er senest preferer rom for en R-finale av en judo kvill. Så vi synes at den rollen er å slappe av, så finner vi det hvordan overledes. Soldier, han är rasta man. Aerobics men gick månade och fastig vink vi gör. Manicure och twista in och fastig vink vi gör. Nu är det en balkare mannar vid utsättet. Är det bara att komma hem och klättra ner för att låta gå i preferium? Ja, det är det. Jag ringde till mig en dag och spurgade mig vad vi. Så jag säger ja. Så som du har fått en ägla vid visakorten och tjocken. Men vi är här bär det. Nilsson, i förrjön är det ja, och resten av mannen är känd för tonlag. Och för jag finns inte vid tonlag. När jag flätlar om du får oss lycka vid tonlag här nere. Nej, det är inte tog vi sådana där bölken till att vi får oss ölja lojt vid tonlag nere och så rönt vi att samla en bölk vid bär i utsättet. Men det lukkar inte helt. Du bara spelar en hoppa ifrån av en sån föring till att spela. Krisa? Det är kär i vänjen inte något sådant nio, men den bara spelar så finkar man vara en av de bästa som är i förgången, så det är inte problem. Så du gör kuppen med det? Ja, han är en dejlig drunk. Kvæsla av tonlæg allir til framfæra, nú skuldið að palla maður lítið að lítið. Kvæsla tonlæg færa framfæra góð? Það er drall. Jónas, forklara hvað það er. Disco, rock. Það er sendið fyrir disco, rock, annars dælja lúka til. Drall. Sjálfur funnir på hæti? Ja, til er komponisterin Jónas Blok Danielsen som hefur gjort det flest lögin í hann over rausinu. Han har alla brukt året drall till Lettland och runt biltågen innan de tog ett jokerst. Men nu har han äntligen funnit jokerst. Sitter ju och handlar någon och nybarberar bein. Utsöden är allt och allt, livet är i hand. Och i mörken här i specklen och kärleggan har fan. Kan det inte verka så det är oseriöst bara att stanna en bulk så här tvär manar runt en kappingebrygg? Det kan ta sikkert på sommer, men jeg hadde det vi tar var sås just det vi kunde, for at nå da, vi tar var til nekva gjerra i snillstånd om, altså, men altså, det er jo ikke, vi ser jo ikke innan konservatoriet, vi skal sitte på den maten, men vi tar røyne vet for noe av det beste, og jeg hadde stått litt. Nå tar man ikke om for en vending av omstånd er ikke så gode. Hvordan er så vending av nere tar man, ikke ikke for man er mer spjatter og alt det der forskjellige? Altså, øyre som det er godt mye hvis man skal finne utsetter. Vi är lite nekvällda, vi är flera som bygger här. Och om vi bygger på ett vis, och vi dör mest här. Och vann är ju svarta tjattlaren, och man drar ett sånt luttlån, dejligt rum. Som jag var kassen, och som jag dämmer öliga gå. Öliga, eller öliga påstift att så det är kassen om krit, och sådana PS sitter i Klaxvik, och ja. Nekvär öliga påstift, och jag känner sådana här teknobalkar som var, och stront var helt fantastiskt gå. Jag har hänt något spännande jag först tonlaget sen. Jag har alltid något tvattlta i själva röpt experter sitta och snacka om att tonlaget på atlen är förrän det stagnerar. Jag ska inte komma så själva det är ett som är själva som du ska se. Jag ska inte komma så själva det är ett som är själva som du ska se. Jag ska inte komma så själva det är ett som är själva som du ska se. Och Klaxvik, här var scenen allt för stor och här är Mövva, här kan vi roll sig att förlåga. Det är ganska typ Björn Lindahls som vi hindrar med omförande inte vid HSV. Det var ganska bara taktisk, korvajt. Det enda som jag sa punkter i HSV omförande och det är säkert jag som är honom. Jag vill få prata med. Jag tänkte att säga så att han som var en mynare vill kalla för Myrskosins gånger med oss. Med oss som omgade var satt där, men
ser att hinner bli satt. Ronny, kvart är din uppgave av preferring? Jag är mycket just nu. Jag tror att det är sen så just och att platsen är. Få oss en inskild uppfyllt att det är samma vid show och röjk och jag som inte rörelse nu och förställt annat. Så det är det jag ska till. Nu ska vi höra redan läggt ting sett upp. Tänk så länge tog. Ja, öliga länge tog. Det är tick vanligt upp till 16 timmar att ställa upp. Man ber läkaren att finna tingsen fram som ska bruka till denna tilltäckning. Och så tänker du att packa den ner i bilen och köra det ur och stegen. Så ska du ställa allt upp. Passa den med en köra, packa ner och så går du hem. Det är en länkprocess. Kan du omstånda dig? Kan du ta omstånda dig? Ja, det är något lågt. Det är det. Och ringt att få ljusen att passa till och så. Det är något strångt av scenen. Som bara ska ha tjej musiker och sen. Och sen har det varit inte. Hon är... Jag har inte akkurat med sig henne, men hon är själva större. Du, nu är allt som är väl manna i orkestern är väl manna i. Gås är tid att uppbringa er till ett sådant tilltäck som preferier? Vi sänder fyra mans. Vi tar en montermann, passar jag och sen. Passar på alla musikerna få att det som tar välja här i sin äkna hattare. Och så är det en frontman som inte ställs faktiskt att höra. Och så är det med, jag som är över. Som ansätter att så just och kör röjk och sen och allt det där. Fast nästan allt det visuella som så. Ja. Och så är det en som kallas stagehand. Han hjälper till att sända och sikrar sig att alla skiftena gänga kött fyra sen. Nu har du provat till för. Då har vi i varje. Vad är han en gång så färre och till 100% nu? Nej, det är inte det. Ja, det är lugas seriöst som det var i varje. Det var seriöst för det här. Det nu men helt kött, jag har börjat ett och knära. Går så fyra kan man sig till preferier? Man tränar ägg och harst, seriöst. Stort och grejt. Följer det till att tittar på hemmabanan och det spelar med mig? Tar man kämmer bäst så är man nog hemmabanan. Det är aldrig. Men det följer vi nog, ja. Ja, det där vi kan ju också spela. Är du nervös nu att sitta och bo i en sån här paddling? Eller faktiskt följt sig att bo i ett tecken? Vad är man nervös men det är man nog när man kämpar sig när det är inte bara för. Wait, you ready for me? Wait, you told your lies. The day she said you love me. It's the day you burn my eyes. You should have known your label. I should have burned you down. Should have seen the message. Took your finger out. Can you? Måste spela nåt då. Gå och spela spurning. Jag spelar en spurning. Har du något klockan? Nej, nu måste jag spela spurning. Klockan längst jag får inte in. Måste jag chocka? Kom. Ja, kan du? Kan du måste jag chocka? Gå och spela spurning. Kan du? Kom här. Jag vill bara sänka mig. Jag blir fejdel morgon. Anta lucka. Kan du spela en spurning? Måste jag munnen? Nej, fejdel. Kan du? Bössala Fosser. Bössala Fosser. Passade han fick navnet Bössala Fosser till att tvätta bössar där var 200 år sedan? Nej, det har jag inte hört. Jag har hört om det, men jag kan inte präcka det. Nej, jag hade det var läppar. Det är inte något som Bössala Fosser alltid. Det är läppar Fosser alltid. Det var missförstånd att på en eller annan måte. Nej, det har alltid inte passat. Nej, det har inte gjort. Jag vet inte, jag är en grepplare bäst där. Det vet jag inte om. Att det här ska du spela med om. Kanske ska du spela? Jag ska också ha jag lärde mig fyra att de snedigaste fyrorna fram i världen. Och det här är manningen i Boston Happy. Och vad är det? Hur ser du finns namnet Happy? Det är alltid att försanga Jacken.
Man skulle bygga en busk. Man skulle göra det här. Niklas, nu har det SVG Fjätra en rotnerande tonläggare som det här. Hur ska du ta till? Till så snart att jag sätter ner i kaffetur och nyttjar en öl och så sottar resten här så fitter och så halla där Fjätra i mitt här. Jag skulle ner i Vese och spurgade mig till att spela vi. Det ser det där vant och i trutja veckor och punter blir varje intens. Det är inte sånt oseriöst som en hög som är balkar där vant och i månadsvis. Ja, jag syns man för fyra gillar gott så. Alltså, det är inte nödvändigt att säga oseriöst. Jag är aldrig faktiskt seriöst. Visst är det att du är på trutja veckor så gör man det extra gott så. Jag lägger mig till att hur rädda muskar och inte sjankar. Är det bara instrumentalt att det kommer kvart? Nej, jag fick en sån teknisk i flyttband. Han lever på tärs utanför, jag vet inte, han sitter utanför tärs. Han färsar flyttband och han börjar bli bevekad. Så han gör ett arbete som är, ja, som är nog slikvant. Kvar är han bara tror på allt, sitter upp. Arre! Jag är inte Batman! Arre, kom här. Jag är inte så arre, jag är inte Batman. Batman, kom. Kom nu, kom. Gott, Arie. Kom, jobba där. Hej. Väntar vi. Jag häckar där, Aska, ja. Oh, yeah. Jag häckar, Arie, ja. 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 Arre? Hvor er det der happy? Hvor kallar du bolsjen MMM? Det var då vi manglade ett navn, så kom det bara. Så du kallade bara alfabet i djögnen? Ja, ja. Tvärsliga av tonlager för dig framför? Det är allt från vals upp till vanliga pop också, hela. Nu är det västerfra, jag känner mig som det är Våasand du gör. Våasand? Det är det, i familjen vi där som spelar i Tinganäs, så kanske inte vi gör, ja. Följ man sig, jag syns det är heimabana, eftersom nu är det fler muvai, eller fler, ödler faktiskt av ötne. Kan man säga att det är heimabana och vantar den där mera att du? Jag vantar inte mera att du, men alltså, jag finns lite i en firmund, man känner följtsen, ja, och när jag får det upp på golvet. Men annars, nej, jag vantar inte att domaren mera, det var också inte. Jag sa där att du kommer fram till att vara en konfolkabalker i preferium. Jag vet inte, så du vill förställa mig att det ser ut. Men det är så jag gick ju. Jag gör inte för nog som att det var fler konfolk i preferium. Jag tycker vi kör en ens helt. Ska vi få mittla nu då? Ja. Everybody save yourself.
Och vad är bland annat som att det var kjelda muskarna skulle gänga nerifrån rum här där boja och ut, alla vill ut och utav fröjd naturerna och så in upp ja. Och det händer gjort med en av ett det händer ägstna västra i Vavanon. Här som det är nu, här skulle muskarna och brunnelliga haltas till Arenda Färra bojare. Och visst du, bara kör vi med. Så skulle det alla vill ut i händan kultan och det är bojtande kallt i kvöld. Och så skulle det in och i hattarum i herrene och det var också nog så länge från att vi här där skulle sitta och hugga sig här och här där skulle sitta faktiskt och byta näcklarna och sina paddeln men vi får så inte här, vi får in här och pratar vi en faktiskt en också klokka man innan vi tar en like han heter Edvard Nyholm Depes sitter inne i sin utårsbuss nu så att hvis vi får öppna hårna och får in så finner vi där rest. Edvard, nu har vi näckvärd att ta som omstöver bäg här och där. Och att nu var det faktiskt inte öllig något omstöver var jag tog att ta mot dom i en smätt. Men här är akkurat sådana problem. Jag vet inte, kan man kalla det problem? Ja, jag har aldrig det största problem för tonläkaren här tror jag att det här är ju en hus som är vid sågen här som skulle spela. Alltså gott nog så kunde det gänga över om till, jag vet inte, det var 20 meter, 30 meter, jag tror själv att det gick här när och så är det ett rum attanför en sån köker inne i själva husen som där spelar. Men här passar ett orkestern in i tanköken så där skulle jag gänga mitt med instrumenten. Och det är så att sälja vi gitarrinstrumenten, alltså elbass och gitarr så att, att stämmen ju för öliga öl illa är varför det kulta. Så vi stämmer här i det först så gänga det rum så stämmer det inte att det kommer in i köken attra. Och här inne i kursen, här är så mycket en larmer till det är bara till syna av sälen som de spelar och de spelar ju harsht. Så här är det inte säkert att det är så öllig latt att släppa stämma. Och här är en egen folk. Men annars är det omstånden som helt till västra. Ja. För att det är också höll här att spela och så vidare. Det är inte ett konserthöll. Det är helt klart inte ett konserthöll. Det är samkommerhöll till minne samkommer. Och här är det lågt loft här inne. Och då spelar sådana tonlägg som heter här, som sagt, så är det harsht och man har nego hattallar, nego förstärskar och har ordet dröna. Och att det är så lågt loft att rummet är så mycket längt och flatt kan man säga. Det ger att det är riktigt att göra ljö här inne och det här gången som det driver här som skulle spela och här som skulle göra ljö. Och eisen här som är scenen, tror jag, av scenen är det eisen i öllig harsht för här som spelar. Hey, det är så väl större rum så är man klankar och det är mer äxlet. Nej, det är inte riktigt. Nej, det är slett. Det är precis så slett. Det är simpelthen jobb bättre. Där vi finns färdra en helt annan spalt eller kanske balken 200. Först och främst kan det spela helt man hur helt det skulle check. Det har stått lätt. Det skulle vara. Jag vill minuten att spela kvart in en kim. Vi har en big man kassa channel och vi tar fram så där vi först. Vi dock så ska ta på ut. Vi kommer lufta den sen. Han är så fet vad väsen har väsen och shit i kväll. Det var inte. Vad var flunchen? Han glinsar. Han smurter en vaselin. Han glinsar som en grindakall. Han är läcker. Han är löjt till och runt. I Kimpren och Taimon. Johan är så. Nu, Leimersi, du spalte ser det här han tolla, Ekbo. Är det inte jävla ringt att jamma totalt? Det är så lågt. Det är så lågt. Loftet. Nei, det er mer noe annet nok så vel, det er loftet lågt. Ja, det fyrer seg ikke faktisk. Altså, vi vennjer loftet nok så lågt, det er sånn. Ja.
tan deilige havn. Lucas! Lucas! Hey! Hei, hva er det du blir? Sjallvande, det er javu. I tonleikene som vi spiller nå det som vi alltid har gitt drømt om. Og nå er det bedre å sitte det. At sitte det alltid. Tøy hilder det at det er nok stått til det at eitet det er javu. Og jeg ser at det fenomenet som man kaller det er nok så mystisk og spennende. Og det er akkurat tonleikastøyler eisen i introen av akkurat programmet som vi spiller nå det. De fleste åkene vi har preferien for, men måneden halte jeg. Vi tar som vi gjør nå, og det som vi har gjort i øynene sammen, det at musikken mer detaljeret i det alle, og større, vil jeg si. Og så har vi det nok som jeg har fått vi åkene, altså, at vi har fått det hele vi, helt av myndene, som vi vil, som vi sykker til åkene. Yesterday was Sunday, today is Monday. It's a long way to Friday, and it's still raining. Mr. Stepanosremer, tell us a bit about your presence in the Bind Lights. I brought Atlantic Radio, but have you shown my följare, så nu får vi inte känna runt vid också gånger i Udars följa. Ho, vi kan nu. Här har vi Sjövan Trönt och Vattnämmer här. I Udars följa. Ja. Här har vi klackskinkande i Udars följa. Godkväll dit. Godkväll, Trönt och Vattnämmer. Hur känner du det? Ja, skulle du bara bo i dom eller vad? Jag vet inte. Hvor ska du intervjua kvann nu? Jag vet inte. Skulle du bara prata om ett eller annat? Tack om det gott. Så jag säger, ställ rådet. Först var jag mig snart. Vi kan inte komma mig. Hvis du släpper Sjövan Spön, släpper Udars. Okej. Trøndur Vatnamer, gussi hevur gringist kvöld við at senda sjónvarpsending. Við ta vaksi kjend, við ta bæði job. Ah, nei, nei, ta kjend, við bíðum next match tíð. Nei. Ja, ta gringi, og pastas. Ta alt ja. Ta alt ja marol kanskje nekk folk og gon høyre. Onkel minn gon høyre. Ta alt ja gon nei. Kusja tíð. Men at losa ein tatt match at ta. Det kan gå arka med. Hör du mig, Edvard? Ja, jag hör du väl. Det kan gå arka med. Det ser bli så tjock. Vad så gott. Det här vill jag släcka jag vi på. Jag hade då helt där virkliga gott. Jag säger det i senaste tjänarsändningen. Jag hade det, ja. Jag hade virkliga tur snöggröst. Jag hade preferat här inte för att säga mot hans röntat. Men då tror jag inte, kvart var motivet till att jag kom in där vid jag. Så förstår du också när jag mitt nu. Du är still happy från mig, mitt jag till Jan. Jag vill inte bara släppa ut, Edvard. Är det här bra? Så snarare. Nej, bara. Som det visar det här att vi har ju samma stjåra och sådana saker. Så att man har lyckats med att visar det att det är alltså bont i mittlåken. Det är så... Det är ett trallisbont. Ja, det är som att trallis är snäll. Edvard har lyckats snäll trallis. Hur ska vi intervjua kameran då? Det kommer faktiskt sagt alltså. Hej! Hallå! Hej, hej! Det är faktiskt en rejna lagt. Det är inte invecklat det. Ja, det är rätt invecklat. Vad ska jag att i allt vi kvar Trondor utåt? Är det bättre? Jo, du är happy. Tack för att komma vid och nu måste slått Trondor ut. Tack för mig tid, Anders. Okej, alla för allt det han nu. Ja, så är vi. Tackar för dig, Trondor. Tog Trondor. Är du klar ut att det är inte bara haunen som har hört dem? Det är faktiskt allt för dig. Det är faktiskt visst för dig nu när du har spinelegs. Särskilt. Vi ser när man nu har fyllt tre och senast av våra bulten i kväll. Bulten kallas för Yahoo. Jag måste spyrja, är det här för att kolla runt på sig Achu? Det kan man gå säga. Han var runt. Men han äter Yahoo till att Albin äter Albin om Genuja. Och Hans, han äter Hans om Genuja. Och vad som så? Och Olka. Och Onne. Jag är inte aldrig på er, så annars är det Yahoo. Nu har det varit flera bulten i trånden. Till minnen med Marmar och Björn. Det var nöjelse. Hemma var det tog att fortsätta och spela vid flera bakna?
Nej, faktiskt det är jag grönt. Som man röker av ögonen så gångt det ganska. Och glädjer du till att det här i Ivesteg eller Sarsu fram i matfinalen? Jag vill bränna gitarren i morgon. We used to be together day and night. But now I realize you are far out of sight. But I am to blame, cause I cheated on you. I told you I am sorry, I know you are too. Yes, I am the fool you always say. Skulle det være flere tiltak nå? Nei, det er alltid ikke. Anna går der i rutsjelig. Yes, I was the fool you always say that I was. But I wanna make it up to you. Jag håller dig om balkan som är värre här in. Så jag vet inte vad det vill hinna sen, men det är rättligt högst då i ert tal. Du har också säljer väst i kväll. Jag håller dig om där. Jag säger, jag vill svärsta att man gör. Det är gott att jag inte dömer. Olga, hur är det inte fler konefolk vi preferar? Så, jag vet att det är inte rätt kjäle. Men, jag vet inte. Kanske det är inte som anfölj. Hej, tjätt, jag syns det är kulör. Jo. Det er det helst. Hvorfor folk vi prøver å holde og ganske det for meg? Ja, det er alltid. Jeg holder det for meg. Jeg holder mannførsten til det så roer og ikke. Tar vil jeg ha det, altså. Man sitter ikke for seg selv. Det her og det roer. Man tror at det er avmuskalske. Jo, det kunne det være. Et eller annet at det er regulert stinket. Hvorfor så folk kommer folk vi prøver å holde? Er det ganske det er for smattene? Nei, det er sånn at det ikke akkurat kristne er så lekkere. Det er ikke en annen tår. Allt kanske det tror jag att de flesta orkestern som är i det spelar som lite musik och det kanske inte kommer som damer till. Du det tror jag sen, ja. Jag är helt där till så förbannas mig. Tror ju rocken där så smatt när. Nej, jag rockar ju inte till manfärdslåten framme att. Dranger ofta finner mig samman i Balkai och spelar samman och damer väl till. Och Jettner finner mest av bara Sintja och det är ganska för smatt när det är vi. Och det är ganska ästa att Dranger inte spelar Jettner om det här och hon är Sintja. Nei, hvor tar jeg bare drønge på hver og spyrer ikke henne. Hvor er det ditt mass? Tog til etter skolastjøren og studentaskolen i Høydeland. Og vi valgte å nevne det etter hånden til å bare så tilfeldt ut. Vi skulle spille denne kveldsrett av studentaskolen, så hadde vi ikke navn, så nevnte jeg bare mass. Er det positivt eller negativt ditt oppgattelig skolastjøren? Det är positivt. Ja, det är så. I allt är det en stor hajer för henne att vi inte nämnt rätt från. 1, 2, 3, 4! Jag
Hvordan hadde du kjoldet Jack Vald? Det er Jack. Jeg vet ikke felt ikke hver ordet vi, men jeg vet ikke, det kunne være bedre. Jeg hadde jo vidt spalte for kjøtt på en måte, og jeg vet ikke hva. Jeg lemmer ikke til kjoldet stemninger til felt, han redd dempet, holdt en kjælig stemninger. Jeg har ringt å spille hva folk opp da. Det helt felt når vi kjøkker. Så vet jeg ikke hva tid det er. Det helt sikkert. Hva halda tid om balkan nere din? Oj, det är rälliga over allt. Alltså för all linje omförande allt, kussi. Det här är, alltså... Nej, jag har alltid, för att säga akkurat mer, alltså, inte döma åka själva, men hinner alltid här värre. Stöj över tämligen och hackre och ta en balkan i hest omförande än i hinna allt, kussi. Baskrin tanks var stannar när jag får manna från undan pryn nu jag finns ju två fri eje att skapa i alla fall lande go on first kantong like no no baskrin tanks ta ta ber så så vidare kväll vi så att hugga och kom träna och så till alltså vi vidare med spåren nu det senaste året så har vi vant mig och komponera mig för men av är inte less nu och du skulle lära kanske inte se den ut och spalt äntligen konserter och så framvis. Jag har alltid bara varit stöd. Nej, jag har alltid faktiskt lätt kört bara för brott med. Så vi har någon så är talande tjockna brott i rättligen. Så vet för kvart som nytt lär vi göra så skiftar stölen nästan. Det är aldrig en slurs att hattar. Ja, det tror jag vi har rätt. Det senaste halva år så har vi varit i Danmark och Island. Och spalt och det är rättliga männen för åkare av talande löv aldrig. Vi har funnits en ägg på sjur. Og vi har vant nekk opp under stiltøysene, og på samme måte finnes nekk på seg over tannleggene. Hva er det til, Roger? Her fyrir var vi da Venningerlev i Haldersvik, og alt man fyrir utrolig nekk på sjøren, så er Venningerlev. Vi skriver faktisk at det er helt nøyt til det, til på ferie her, så vi har ikke skrevet nekk nøyt siden september måned eller før, så det kommer egentlig vel vi. Så är man samman och hon och så här. Och bara vit. Jag älskar dig själv. Vi tränar som svärtor i Rövik. Och jag fick gå. Och det är väl förstås inte att man kan göra utan annan än chill. Vi har inte längst funnits i slattningar. Gå gamla Uvar. Uvar, vi har funnit Uvar. Vi kom här för en av Rövik så igen. Och... Alltså vet helt jag var för nu alltså han var fittur att komma. Nej. Nej. Hallå. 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 Jag speciellt aldrig är det skulle vara något så upptäckt runt till det preferrar. Det kunde ju vara visst det blev med medlas mer mer orkester till så kommer jag just det att man är två kappingar. Är som en upptäckt runt var och en kapping här som alla orkestern släpper. Alla orkestern skulle ju alla för släppa. Jag får en chans. Gott nog Kristoffer Rowe kanske ska få sin chans här för men det var kanske en nörd Louisville. Men nu vet jag. Jag hade helt klart det borde vi sett så då sin förskälje. Nej, från så fel chans skulle vi när så så man var låg ut så på den matchen som alla ut så. Vad ska ska helt kraft. Hej. Hej. Vad ska ska helt kraft. Alltså original test men hej. Hej. Nu har jag som att lära då men if I had for an investor owner med box. Ja, og jeg vet ikke hvor jeg var som vi. Så...
Hallå? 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 Daniel, hur ser över Balkren lägger sig finns namn och lägger sig och klämmer namn? Namnet finns faktiskt efter en möterum. Det är så en möte som har namn lägger sig. Och det är faktiskt en arver, det gamla malen. Men vi brukar det som kvar för folk att huxa om det, då du dejer. För att det är ut en vittnesbord. Det är faktiskt det som namn märs. Så kan du för att du spelar antagligen tonlag? Ja, ja, vi spelar antagligen tonlag. Vi börjar nog i 5-5, vi var trutsch i Akon. Som börjar 5-5. Ta spelade inte andra allt, men så blev det att frälster, en är för henne vägen. Så nu spelade andra allt, så är han tjejer hems, ta på det legacy. Ja, det gör jag. Så är henne vägen, still i rollen. Ja, still i rollen, ja, det kan jag gå säga, men det var en omvändning, ja. You don't want to obey. You're walking blind on the road to hell, and you think you're all right. Why do you name me? Why do you say that you believe when you don't walk my way? You're gonna die. Eh
en balkur som tid, tid her fyrir en musikalsk upplevelse? Først og fremst, det bare fyrir a boa boskap med vujern? Det faktisk bæja, men jeg vil si gjennom eit her vi boskapen. Altså det vidar og finnst jeg vidar nega som ånden ikke vidar. Og tog vi vil jeg deilat ut vujern, ja. Og jeg synes stort til det er verir fyrir tånleggen. Så at vi fatt litt små vujern, så kunne ødelføren være glede fyrir boskapen fyrir vujern? Ja, ja, altså, hette kommer ut, hette er den beste sendisen jeg har, ja. Og tog kommer da, er det nekvalt lorskjelsen, og ikke hjertene. Tog jeg har vært mulig til at det kom handa i kjøkken i Milane. Nå spiller jeg et andelig rock, kan man sige. Hvor inspirerer det kom til Sornaga? Er det IM, kanskje? Nei, det er ikke IM. Jeg halte, vi spiller slett ikke det samme stolen som IM, men vi tar unga rammer som vi er innenfor. Vi spiller det som fedler dere best i øyrene, og det er inspirasjon fra en ødlom, eftersom alle er slett det samme. Hvordan vil jeg ha tid til henne personlig? Jo, altså andalega så här har vi ett sjående samfla, Adler har ett personligt samfla vid Jesus. Vi byar samman, ja. Vi plejer inte bara på en arn vi färger på paddeln, men så vi plejer om det är en jar och så vidare, ja. Byar samman. Jag kan ihåg som hans borst, nu kan jag ihåg som hans öljan äckligt du är, men folk brukar ofta rävliga negativ emot andalegin tonlist. Det är också okej, att andalegin är tydligen särskilt lustigt att du är. Följa ditt tema på några månader. Ja, så du föder alltid att det är som Jersk, det kan räka nöker och nöker dem inte, ja. Men hin han, alltså, för henne så är det så särskilt att det är nöker som kunde vara något i allt och igen. Vi är så rädda i muskövigt, ja. Och till det här som vi alltid har gjort, alltså, vi är under, vi rönnar nog av åkra generationer, åkra ungdom. Vi tar tonen som vi har, va? Kan man säga att vi får som påbörjar inte god, eh? Ja, det är faktiskt ett... Det kände på, ambassadörer för Gota. Att han har haft färre vita på händerna med att han tar vid den här gaver som vi gärna vill bruka till att hända Gota via. Och på Båska och Mojare. Kvällde vänner, kväll? Thanks. Vit halt lost. Ja, det är inte där vinna. Ordla halt säkert. Ja, så är det också vi där vinna. Jag kanske där vinna. Det är ju under vi hade. För han skulle ju ta vinna. Det är han. Thanks vinner väl. Thanks och happy. Thanks. Happy. Det är också vi att happy och det ska vinna väl. Torch är så jag. Jag vet inte. Skulle det skått i par så har jag sagt 200 och happy kanske. Jag vet inte. Eller taxi kanske. Hans. Jag vet inte. Det är bo. Var happy. Vi hoppas MMM vinner. Masha. Thanks. Thanks. Happy, thanks. Är alltid att ta rätta släver 200. Thanks. 200. Thanks. Masha. Hoppas med Masha. Thanks. Masha. Milan, tror jag. Rättligt hos du att 200 vinner. Vi skulle ha varit den kända bölkena med upp i Norrland husental 21 april. Och nummer 2 här i kväll till byggde hos någon med varje blev 200! Nils, var det först och främst det politiska som vann för dig igång? Det är så rinker. Nej, det är väldigt kilt det. Det är passet av det. Och kanske var det att jag som gjort det för att först när jag sitter så är vi och på spel. Eller du inte kanske att det var showchatten som finns så länge med? Alltså, Gimper är inte så ut. Han är väl, alltså, det är Gimper som är kilterna. Och så är det dejliga först när det är som är kilterna. Och så inte vidare. Till lucka. Därför. Vinnaren av undanomfären till senaste undanomfären till Pre-Färjar 2001 i Norrlandhusen den 21 april är Tanks! Daniel? Jag vill glömma oss. Vart är mening? Man kunde nästan tro att det är gö och sjuka och att mamma hade någon gavst i landstyr någon för avrska, men det vet du inte. Nej, jag vet inte om du är avrska. Jag är bara... Jag vet inte, jag är jävla glad. Jag är faktiskt inte råkna vis, det är meningen, seriöst.
Arman är harsnäckare hos bulten och så vantar man, okej, tanks av vår jöknu, men stå i vissa hacka för kvämpel. Ja, varliga. Jag huxar ju om Ist, jag huxar ju om Happy, jag huxar ju om 200, jag huxar ju om Deja Vu. Det är inte ont att bli i, alltså. Här har, jag vet inte hur sin uppförande av er, jag är sånt, men alltså, detta uppförande av er är fantastiskt. Och det är ärkligt, det är rätt ärkligt för en äckvar otroliga goda bulkar som har varit vi. Men jag vet, lycka vid sig då, jag vet er här och till fight. Get en spelaren. Just det, Luka. Tusen tack. Kan du bjuda dig champagne? Kan vi rätta nu? Titta på det för, men... Ta var mål som inte går som nu vill ikväll. Nej. Det är... Det är så mer som en finala faktiskt. Det är... Allt det bästa kan jag välja. Super. Hej, du vantade. Du kan gå se det nu. Nu är det vad jag är. Jag hoppas det. Big time. Big time. Tack för det. Hallå här. Till Luka. Tusen tack för det. Hina männer säger att det är inte vant att komma här. Det är också en helst skydd du har. Men hej, du vant att det är så mycket målstå. Ja, det hade vi. Vi har varit rättliga. Att vi har sett på början. Det är som Happy på 60, tror jag. Det är tatt alltid, men vi vinner alltid. Mävren vid du legendariska gubben. Så vacker. Är det spelvärs gubben nu? Ja, jag får prova nu. Jag får tacka dig nu. Vinnar rycka. Jag är legendarisk löta. En löta här. Nej, fan. Liga. Jo. Det var spelat av Jöknen. Men det är skoja här. Vi ses ju efter det. Jag går fred. Jag är aldrig vid av ankande. Jo, det var mänka spalt näck bättre än vi gör det kvällt. Men vi har några trick på er här. Alltså, jag kan hitta ett av dem. Det är helt otroligt här och just har gått för oss. Det är här. Minst lika nekt här som vi. Jag hoppas att vi får kolla förfrån. Tack för det. I'm glad to some classes to play on. Legges den longer. Det är som sälja. Alfa sin enda, tafa preferier eisne, goda lov för dig. Vi får tacka för jokken, och hoppas att tid har haft det gott, lycka så vitt. Jag vill inte snygga pengar, tänker du att. Så att vi såg jag satt igen. God vidden här. Hur är det gott? Stay.